inga props. Och kolla, precis. Sen om du kissar på den. Ska du hålla i det här? Sen om du blir såhär 50 min game. Okej, okay, nu rushar vi guys. Han kan här inte hålla sitt latter. Det är lugnt. Jag gotta make it. Fan, det är tre Portos. Känns inte bra. Och sakra... Marauders. Sakra... Det ska vara Marauders. Alla bitar den. Mac också. Hur kommer det sig att jag alltid laddar in före er? Eller är det bara att jag, det ser ut som det på min skärm? Du har inte laddat på min. Precis. På min heller. Jag har inte laddat på min heller. Jag laddar på min, men alla är på 50%. This buggy game. Oh, Marauders! The Browder Marauder! Oj, jag har råkat trycka in Ctrl S. Nej. Fan är det? Någon sound. I see. Det ser väl bra mot. Allt är bra. Vad gör du lilla råtta? Jag är katt. Vilken jävla gigantisk ramp alltså. En på baken också. Not enough minerals. You must construct additional pylons. Not enough minerals. Kommer in en probe. Kanske en kamerush. Jag ser lukt, jag jagar. SCB ready. Paranoid motherfuckers. Du är från Palten om det här kommer ju vara... Han är ju... Här är MMA, grabbar. Svårt. Svårt att vinna. Fan, svart är supply blocked. Alltså din probe efter den där jäveln. She chase him out. Upgrade complete. Add on complete. Yeah, whatever. Huh? Fuck him up, boys. Jag ska bygga Surglings och Hydras. Jag ska bygga Stalkar. Sounds like a good idea. De kommer med Zalotus. Sant. Jag bygger en till Queen. Hold the line! On the line, do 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 do. Love is in the way sometimes. Come on. In the day, oh, there was a lot. Research complete. De är ju typ... Någon av dem kommer ju med såhär... Void Race till rätt mån. Oj.
har känt så. Mm. Jag expandar. Det känns inte safe, men I'm doing it anyway. What? Är det en guld på en jävla island? Där har du. Där. Man ska inte ta guld, men man kan inte ta. Den var bara... Kommer de? Oh, nej, ta min Xbox. Jag vet inte om jag behöver cancella. Men vi går ner och chokar dem här i hålet. Förbannat sega Marauder. Shit, de kommer på fronten också. Jag går där för. Nice. Nice. Den här armén är jävligt stor. Åh jävlar, de kommer med ännu mer. De har forward pylons. Där. Skål kill. Satan. Mm. Ingenting dog ju. Waka! All marauders alltså. De kommer vi fram. Av fronten. Ja, måste hålla det här. Innebär. Kommer igen till fronten. Nice. Oj. Nice! Vi måste pusha fram och ta pylonerna. Det var kajt. Vilken jävla battle. Och nu är det bara spända. Ska vi inte pusha då? Kan man också. Ja, typ ingenting, men ja visst. Fan vad pyloner de hade. Jag är på väg. Ja, jag har ingen forward pile. Ja. Ah. Fyrkantig. Kolla vad de har. Det är bra. De har lite, inte så mycket. Den där blinkar inte så bra, kanske.
Den där jävla move-kommandot mina Hydras, den var ju mindre bra. Det känns som att jag inte har haft några minerals över hela gamet. Du har ju bara en base. Ja, men vad fan. Nu expanderar de i gulden också. Kuk. Pressure. Jag har något kvar. Ja, jag har. Fast, ja. Och vad fan, goldbase? Ja, vi kan gå och pressure den. Fan, jag har inte så mycket. Dåligt game. Nice, jag har två... Fuck, jag har inte satt waypoint. Okej, här. Oh shit! Back off, jag kommer. Vänta, backa lite Tobbe. Det är lugnt, jag... Oh shit, det kommer massa så här salottas där. Oh fuck. Back up boys! Yes, mina healers kommer nu. Fan vad fint! Fy fan vad nice game av oss. Att vi höll den där rushen. Ja, det var nice. Det var fan en strong push alltså. De hade ju fan Zalotta så... Fan vad svårt alltså. Ja, det där gick fan bra alltså. Mm. Jag höll fortfarande upgrades och grejer. Jag gjorde ju bara ingenting med det där gamet. Ah, ja. Du kan kissa. När man failar med ekonomin i början, då... Det är fan inte bra alltså. Man blir så jävla punished för man kan inte bygga någonting så. Nej men precis. Slutade du bygga workers helt, det är lite dumt. Som fan marauders mot Protoss. Mm, helt efterblivet. Inte så bra mot Zealots dock. Man kan kajta men... Mm. Fan sjukt att vi vandrar egentligen. De hade fan rätt mycket. Mm. Början. Två jävla forward pylons, eller tre. Konstant pressure. Ja just det. Farsan frågade om du ville gå på bio, men jag kan inte gå idag. Chappy i sådana fall är väl typ den enda. Det var någon ny film med Liam Neeson, men vi kan ju ta den någon vecka även. Någon vecka? Någon dag menar jag. Same team. Nej men jag bangar inte på att gå på bio idag. Same team för fan. Hey you!
Ja. Du vet vad de gör. Kanske. Ja. Och marauders. Vi fick ju fett bra timing när vi pushade det. För de höll på att transitiona till Colossus och Starport. Jaha. Men det är typ där vi har failat i vissa games, när man inte pressar och så får de typ såhär 10-3 tech och så blir man wrecked. Som Protoss med blinkstalker, det är så lätt att pressura utan att vara vanlig. Ja, men du vet Tobbe, den där filmen med, det var någon film med Liam Neeson och Joel Kinnaman. Ja, den där Last Runner, I'm a Run. I'm a Fag, ja. Ja, Forrest Gump. Ja. Life is like a bunch of chocolates. Precis. Och vi är inga tvärg. You never go full retard like Forrest. Han är fin. Not enough minerals. Not enough minerals. Ja, vi får ju se, vi kan ju gå senare, Tobbe. Ja, hur lös? Vet vad natten innehåller. Det kommer en prov till dig nu, Marcus. Åh, nej. The night is dark and full of terrors. Och Batman. Ja, Batman. Vad som händer? Han attackerar min worker. Nej. Fan, varför de två som skattar? De rushar ju. Han dog. De ska ju rusha och kolla om de bygger något. Kanske. Jävla cheesers. Nu ska jag fan ha early units, jag inte sitta och grejer hela grejen. Så stalkers är typ bra mot allt. Man kan ju bara kajta cellot. Åh fan. Det är typ Immortals som... Mm, fakta. Ska du köra Marauders igen? Ja. Mm. Easy. Easy counter. Not enough minerals. Not enough minerals. Big job, huh? What's going on? Och så fan springer jag scouta dem, kolla om de kommer. Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals. De kommer redan där. Vadå, från units? Zealots. De kör typ samma taktik som förra gamet. Jobbigt, för nu har jag ingenting. Vi får sätta upp i mitt, mid. Ja, han spammar nu. Ska jag fan gå robo? Bara bygga saker sen. What? Vad var det för något? Oh shit. Han är ingen. Ska vi... Oh shit, de kommer! Ta pannan!
lägger turret till min bas till lite räcker man. Alltså den är så snabb den där. Jävla vidare kukspel. Vad fan är den där, Jonas? Ska vi kontra? Eller hur ska vi göra? Mm, visst. Our allies base is under attack. Den är ingen energi. Jag kan inte attackera utan energi. Ja, vi går. Kör nu. Sure. Han har inte någon unit som bygger den där. Liksom. Jävlar, ett wreck, motherfucker. Jaha, här är man. Bara gå upp på han gör det. Spring upp Tobbe. Kommer bakom. Bakom, bakom. Turn guys. Fuck, vi är trapped. Shit, de har rätt mycket här. Jag har inte blink, så jag var dåligt. Så get fucking wrecked. Jävla cheeseburger. Nu springer vi in till fan och röjer de här jävlarna. Byggde jag ingen Twilight? Okej, okay, boys, upp i basen. Jiha! Åh, vilken artosis pylon. Get fucked. Our allies are being attacked. Go on, time is a waste. De kör samma taktik två games i rad, eller så här.
shit vad man är borta. Jag har inga units kort. Men ni verkar ju klara. Nice. Vad fan är orange där? Vart är det då? Oops. Good job. Oj, oj, oj. Tycker inte lika bra. Nej. Nej, men det var ju för den här harass. Ja, mina probes blev helt räckade. Mm. Då är det för fan en hel jävla mineral line. Jag glömde typ bugga gubbar där när vi vinner. Så jag tänkte bara, oh fuck. Om vi losar här nu. Bygga gubbar. Bygga unitas. Att de kör samma taktik på games idag. De förlorar. Det måste kännas. Det måste kännas som så. Sabbe vill spela Smash på måndag. Mhm. Mm, nej, jag vet inte, jag kom på nu att jag hade glömt att fixa Steam också. Men är du sint? Nej. Marauder. Mm. Jag tror att jag tror Arkham mode kommer bli jävligt kul. Du verkar hyped. Ja, men en som sitter och makrar hela tiden så får den andra snubben units och så är det bara så här mikro och makro. Sitter man, jag scoutar cellot här, vet du, det är en cellot. Kan man scouta, ja, de bygger massa cellot här, då bygger vi Helions för att kontra det, va? Ja, kanske Terran blir lite roligare att spela. Testosteron. Vad har de med två Terran? Två jävla gigantiska ramper. Jävlar vad skum den här mappen är alltså. Ja, det är många skum. 500 expos överallt och så är det... Jävlar! Ja, det är vallar. Kanske jag också borde på min sida. Nej, jag vet inte fan. Jaha, det är walls. Fuck. Eller ramps. Du får den största wallen själv. Det är schysst. Varför
Varför laggar jag för? Vad fan är bra som mot Terran då, som Terran? Pans. Mm, faktiskt. De måste jävla svåra att använda då. I don't like mech. Jag ska bygga Windermans. Oh, sneaking. Inga watchtowers. Skit. Bra. Good. Jag tänkte bygga Phoenix. Åh. Oh. Vi minnar Artosis pile. Armed and ready. Hon kommer. Typ fem links. Såg bara på mappen, sen blev den. Fan vad sen gas, andra gaset var inte bra. Jävlar mycket de har. Ja, sådär mycket kan inte jag. Ja, oh, nice med Phoenix mot det här. Okej, kul. Oh my god, press supply. Det höll ju. Än så länge. Fan, det är så jävla gay taktik där, bara massa spillings. Ja,
Nu kommer de i fronten här. Vi måste ju gå att det kan nu. Jag har i alla fall ingenting. Let's go. De har ju expat också va? Nej, fan inte. Jo. No. Alltså, det här gamet, jag tror jag aldrig har spelat så här dåligt. Det är som är så open med Mass Links, man bara går och kuntrar. Liksom. Det är fan, jag hatar med det Unity i Team Games. Det ska vara efterbliven. Ja, men jag gjorde ingenting i det här gamet. Oops. Jag kan inte spela den här racen. Det är fan bra. Jag satt där i... Vad fan var det någon som gjorde i Lott? En sån här disruptor som dödade på allt som är light. Lyfte han upp när den inte gick att använda längre. Fan sjukt. Ja, nej men... jag byggde 3 warp gates. Och sen så byggde jag typ 2 cellots. Sen byggde jag 3 phoenixes. Sen gjorde jag inget mer på gamet. De som har inställt på rusha, det är ju typ omöjligt att stoppa det. Men det är så här. Vad heter det? Lite. Ja, lite värdelöst mot Marine Ball Phoenixes. Då ska man egentligen gå och attackera deras mineral line direkt istället. Ja. Typ mot Zerg är ju Phoenix skitnice om man kan döda Queens, för då kan man ju knappt få ut larva liksom. Mm. Ja, men speciellt såhär Terran, de får ut så jävla mycket units snabbt. De bara springer in och dödar allt. Ja. Ja, det är det. De får bara kajta dem back och döda allt. Vår favorite map, boys! Lätt. Nej, det är en anledning varför jag har minst wins med Protoss och så. Nej, men jag ska köra gate units, det är det enda jag kan hålla koll på. Jag med. Men det är ju typ det enda man behöver. Sen bara slänga in typ en robo och bygga en immortal. Ja, de har varit. Eller Colossus kan man ju bägga därifrån också, kanske. Jag ska köra Roach och stänga mitt. Roach. Faktiskt, shit. Mm, Roaches, fucking beastie boys. Jag lyckas alltid misslyckas med pylon också, så jag blir supply blocked. Mm-hmm. Vet du fan vad jag vet inte. Jag har typ börjat spamma ett pilots hela tiden. Det tycker jag faktiskt är rätt lätt med Terran. Då har jag typ en civil som bygger typ en
vad heter det? Supply depot hela tiden. Det var en stan. Går så jävla snabbt sånt här om de får ut units. Och man har ju så jävla mycket minerals som man har mules. Fucking... Han har redan gas. Där han. Han har redan gas den här också. Protoss. Ja, jag har gas. Han har dubbelgas. Uh-oh. Knas. Smelling a cheese, boys! The fuck, han wallade off mig. Helt. Han kommer gå Stargate 100%. Ja, det måste jag göra. I sådana fall. Blå? Ja, Protossen. Jag baitar honom. Använda hela sina... alla sina workers. Bra. Ja, Stargate här. Okej, okay, det blir Oracle. Gissa. Antagligen. Och Reaper. Hit my base. Oh shit. Jag har inga Jonas, det suger. Jävlar. Jävlar. The fuck, den är så jävla snabb! Det här gamet har inte börjat bra för mig. Hur fan... hur i helvete... Okej, okay. Det var ju kul. Alltså hur blind scout har min expo? Ja, du ser de kommer med någon rush här. Jag försöker komma ner. Vad fan håller jag på med? Varför har jag ställt den här jävla... jävla dåligt? Ja, där kom Oracle. Två. Shit, två stycken. Jag försöker catcha her. Yes, fick ena. Kommer upp till dig nu. Jag har static beam nu. Okej, ska vi försöka gå med det vi har eller? Typ, måste du. Oracle är där, men vi rushar bara. Den här snubben har ju ingenting. From behind. What the fuck?
Jag har literally nothing. Han har Widow Mines nu också. Jag har inte forward pilot. Ja, nu vi måste ha detection. Det är ingen som har scan. Fuck. Jag är ingen robo. Du har ju larm. Du fixar en obsidian. Ja, just det. I don't play this shit. De har ju i och för sig, ni har ju stalkers. De har ju en massa jävla... Den är på väg. Nice. Droppar den i min boss. Och vi pushar, eller? Ja. Inga mer mines. Bara pusha. Två då. Droppa en min post. Vi dödar röd. Next. Ja, bra, ta bra. Ja, jag överlevde, men det var precis. Har någon 100 minerals? Snart. Han kommer bakom. Kill him. Jag dödade alla probes i den här fasen. Jag rushar tanken. Tack. Är blådöd eller? Protossen. Ja, de är fortfarande inne i min bas. Det här är inte bra alltså. Vem går vi in på nu? Han som inte har dödat. Han tar blå, typ, eller? Fitt, hor, bög, jävla negerkuk. Kom igen, ett skott. Jag fick droppa dem. Vad din boss där. Sista nissen har. Han har en liten armé, jag kommer... Vi går, döda han nu. De andra är ju fucked. Shit, det är den där armén där nere som är den där de var kvar. Fuck, de dödar mitt Nexus. Han har CP mycket units i sin bas.
Han är tank så skit. Här, Retron! Fan, jag är för seg. Han har en tank där uppe också. Mm, jag ser det. In en changeling. Okej. Om du fortfarande... Han mover ut, han mover ut! Expanda om du fortfarande har cash, Pontus. Expanda. Håller vi här? Nej. Ah, noll units. Där har man så shit. Ja, jag bygger probs. Kan vi hålla det där? Nej. Good. Ja, vad dåligt om jag expandade inte. Jag har literally nothing. Jag tror jag kan bygga en stock. Jag kommer, Poppy. Vad fan ska jag göra? Jag kan inte göra någonting. Åh, nej. I think we're dead. De har fortfarande en terran som kan vara useful. Två marines och en medivac. Det är allt de behöver. Nej, det går inte. Jag kommer bakom en stock. Ja, vi borde ha gått upp och dödat terran-snubbarna först. Vi wasted för mycket tid här, tror jag. I Skytossen. Men det var jävla dåligt gamea med i början och i midgame och i late game. Jag blev så jävla fucked. Man blir så jävla fucked av drops så. Mm. Ja, det var två players som droppade fyra med. Och jag byggde bara massa static defense och vart inte attackerad alls. Det var lite jobbigt. Jag hade två kanoner men de var där. Sen kom det två orkans också. Kört alltså. Ja, fy fan. Men fan, det var nära att du vann. Vi sopade att de lyfte byggnaderna bara. Ja, men de behöver ju bara en medivac. Ja, där när vi pushade så hade de typ två medivac som healade upp hela armen. Sen kom han och droppade med två marines där och byggde upp probes igen. Ja, fy fan. Sen loadade han bara upp, boostar iväg. Crazy shit. Jag hade fan två kanoner i basen, men och så jag hade två kanoner i basen, så hade jag warp en fyra stalker, så typ lyckades jag döda hans dropp. Och sen så när nästa drop kom då tittade inte han på vad han hade på med sina marines. De typ stod bara och sköt på byggnaderna. Och så stod jag med en stalker över den när jag kunde warpa in och sköt på hans medivac. Men när han hade så ett skott kvar för att dö, då insåg han att han blev attackerad, så dödade han. Vilket var lite tråkigt. Åh, vad jävla jobbigt alltså. Så harassment blir man så jävla fucked av. Ja. Alltid när man försöker göra det själv, då har de så här 14 kanoner börjat. Alltså, men så typ egentligen, om man har så här bra ekonomi och typ första armén, då man säger typ, ska vi gå eller? Då borde man egentligen direkt sätta upp två, tre grejer bara utifall liksom. Men det gör man aldrig. Nej.
I och med att man inte är så jävla pro så tappar man inte så mycket resources på att ha static defense egentligen. Nej. Jävlar vilket spann. Man måste ju, ja, det är svårt. Det är ju som sagt, medivax är så OP så de behöver ju bara en medivax kan man göra den här bas. En kanon liksom dödar inte om ett drop, inte ens två, tre. Eller tre kanske. Ja, om det är två marauders så behöver man typ sju kanon. Man, folk brukar ju typ bara droppa med marines, då kanske två, tre kanons räcker. Men de kan ändå döda hälften av basen. Mm. Ja, de kan ju döda allt som inte kanonerna är där. Bark and shit. Nu ska vi wall off här, helt solid. Ja, det vi kanske vill expandera. Ja, i och för sig. Bara Protoss, nu jävlar. Ja, kanske inte behöver gå. Skvall i rand. Jag vet inte. Ja, vi är bara Protoss. Ja, vad det är med. Jag ska gå Immortal Zealots. Okej. Okay. Nice. Jag ska gå min standardstrat. Bara stalkers. Men det är ju typ bara det folk gör, så det är fan bra att ha lite. Additional pylone, I know. Bygger en sån här scouter invis server. Mm. Bara scout. De bygger lite gates. Dark shrine, dark shrine, dark shrine. Oh shit. Är det du som? Nej, de har. Halvväg. Klart. Detection boys. Robo.
Dark Shrine! De har alla med sig Dark Shrine! Okej. Bygga robot. Spamma ut fucking observers. Den är säkert klar hans första. Och så massa stalker sån. Två kör Dark Shrine. Jävlar bara att man ska äta nu. Ja, han har min expo. Det är jag är på väg. Jag har detection. Här boys! Ja, oh nice. Fan vad de är så jävla sega. Jag har en kanon här vid fronten. Ja, jag fick den sista. Det är en vid min expo. Spam out the units, boys. Nice. Jag har kanoner i mineral line också. Jag vill bara vara... Kan vi gå nu då? Vad säger du? Jag har inte så mycket units, men... Jag är det. Fattar inte hur jag har... Charge. Jag är på väg. On my way. De är jävla behind nu i alla fall. De har expo någonstans där borta. Ska vi inte bara pusha mig in dem? Två är massa dark. Stå backa. Oh shit. De har massa DTS. Jag kommer från behind. Fuck, han dödade detection. Detection. Good scouting. Ja, mm-hmm. Det var fan. One of the game. Ja. Det är så jävla OP att man har invis scouting som... Ändå om man ska bygga fucking Immortals, bygger man bara en... Observer. Här har du Artoxus Pylon. Power Art 6 byggnader. Hela basen slocknade. Jävla New York. Power down. Ja, jävlar alltså. Vilka mineraler. Han har någon expo här borta någonstans. Going in, boys! Immortal Squad. 12-12 har de båda i kills. Jävla hero Immortals. It shall be as you say. We are one with the shadow. Your allies are in battle. Hey, probes for fun. Jävlar, den där scouten game. Var verkligen klutsch alltså. Ja, och två jävla mäsade DTs. hur många DTs fick vi där i början? När vi, det var typ 4-5 DTs. Sex.
det är så förbannat lätt att typ missa DTs när man har en stor fight också, så bara har de dödat hela jävla armén liksom. Ja. Och vad kostar de? 125 va? Pretty expensive. Mm, faktiskt. Man märkte det, de hade ingenting sen de gick. Ja, det är nice där. Jag tycker det är så jävla jobbigt att bygga detection som... Ja, i och för sig, den andra är ju Terron. Då kan man ju bara scanna. Men det är ju aldrig att man bygger en Raven. Då bygger du bara aldrig Raven. Nej. Det hinner man ju typ inte få ut, känns det som. Fan, vi är ju snart... Vi är rank 16 i våran lig, för fan. Jävlar! Får inte upp någon stream. Fattar inte. Game ready, boys. Och det är de här kisarna! Det är kissnubbarna! Ja, det är kiss. Hoppas någon blir Terran. Okej, okay, vad de gjorde? De mässade stalkers och shit. Yes! Marauders! Nej, nu kommer de att köra DTS. Vi pwnade dem ju två gånger. Expect the cheese, boys! Det är samma map också, spanar på samma ställe. Ja. Ja, jag och Marcus bytte plats väl, eller? Mm. Ja. Eller nej, de körde Oracles, kommer jag fan ihåg nu. Mm, just det. Så var det. SCV ready! Oj, aja. Whatever. Not enough minerals. Kanske inte jag kan kontribuera. Vem bryr sig? Ja. Jo, sådär kan jag. SCV ready! Ja, vad fan bygger man det här grejen med de stalkers? Easiest, safest. Best unit in the game. Kommer Jim här? Ja, det var två led i mål. Ja, det var det jag sa, oj. Ja. Lugnt, jag kan plugga det. Plugga det i dankrysset. Insufficient Vespin gas. Not enough minerals. Not enough minerals. You're the boss! Det verkar gå maximalt med gates. Okej. Okay. Upgrade complete. Our allies base is under attack. The hero probe, en kill för fan. Our allies are being attacked. Åh oh, nej! Haha! De har fyra gates totalt än så länge. Shit. Två cybercores. Okej, okay, jag spammar runt gates nu.
Fan, jag ligger efter. Fan alltså, jag glömde att bygga SUVs. Ja. Alltså inte helt glömt. Oh my god, har jag glömt byggen? Nej, du har den. Nej, det där är min. Fan. Oh my god. Not enough minerals, not enough energy. De kör samma taktik, de måste ha fan övat in det här. Ja, en sällan. Jag har fuckat upp real badly. Lyckas så jävla efter med allt. Okej. Så jag glömde sätta 3 probes i gasen. Nice. Not enough minerals. Jag går ut och skrattar lite om de har honom. Ja, visst det. Ja, just det. Det är de här som körde 15 forward pylons. Jävlar, de har units. Någon som har någon center eller ska bygga en typ om de kan. Nej, jag har inget sånt. Nej, jag har inget sånt heller. Nu kommer de. Backa. Nej, du kan nog kissa dem. Ja, vi kör. Och nu kommer nästa. Vad fan håller på med? Jag aimovar. Okej, backa tillbaka lite igen då. Eller nej? Ja, vänta. Mortal. Fan vad fint, boys. Alltså, det här är helt sick. Det har hänt typ lika varje game. Det är så här epic battle och sen vinner vi. Men salotterna får ju liksom inte så mycket value när de blir slowade så där. Nej, det var helt OP med slowsen på Immortalsen också. De höll ju fan på att vinna de battlen. Jag kom på nu att jag glömde använda Steam också. Vänta, jag måste ringa farsan. Ja, gör det. Han ringde mig också. Han ringde inte mig.